Ja, nu har vi kommit så långt att vi har pengar på vårt Binance-konto så att vi kan börja tradea. Så då är det ju dags för mig att visa hur det går till när man använder tradingen på Binance. Så jag loggar in så fortsätter vi där. Så det allra första vi ska göra innan vi börjar tradea, det är ju att vi ska spara lite pengar genom att använda Binance egen coin, Binance Coin, för att betala avgifterna. För man får lite rabatt om man använder det. Och för att aktivera det så måste man gå in på sitt konto. Man klickar på gubben och instrumentpanel. Så när man har kommit till den sidan, instrumentpanelen som de kallar det, så scrollar man ner tills man kommer till den här sidan. Din transaktionsavgiftsnivå, som du så fint översatt till svenska blir. Och då har man två stycken olika avgifter här, fast de är samma. Det är något som heter Maker och Taker. Maker, det är när man lägger en limitorder eller gränsorder som den heter på svenska. Och taker, det är om man tar, ja vad den nu heter på svenska, det är om man tar marknadsorder heter det väl. Market order på engelska. Så det är de två olika. Nu är de lika för stunden, de kan skilja sig lite. Men om man nu väljer att använda BNB, deras coin, för att betala avgifterna så får man då 25% i rabatt nu då. Men då måste man först se till att aktivera den. Och då klickar man bara där så den blir. Då ser vi att de hoppar ner till 0,075% i avgift. Och det är ju ganska bra att spara lite. Och för att göra det så måste man ju ha lite BNB också då. Och då tänkte jag visa hur man gör när man köper det. Och i det här fallet så kommer jag köpa ifrån BUSD, en stablecoin som jag har liggande. Och eftersom att det är lite långsamt när jag spelar in på webbgränssnittet så kommer jag använda mig utav den nedladdade programvaran från Binance. Men den ser precis likadan ut när man är inne på själva tradingen. Så det spelar ingen roll. Så jag ska visa hur de två ser ut där. Så en liten ögonblick. För att komma till tradingen så går man ju då på handel och avancerad och då hamnar man här. Det är en liten skillnad på webbgränssnittet och denna. Vi ska se skillnaden här. Detta är då webbsidan. Nu går jag över till programvaran som jag laddar ner. Det är alltså ingen nämnvärd skillnad. Skillnaden är den här snabbköp-sälj-knappen, eller vad vi ska kalla den då. Om man vill ska man flytta på den. Eller så kan man ta bort den. Jag använder inte den överhuvudtaget. Så den är det inte. Men jag går över till programvaran för den är lite snabbare. Och för att välja då vilken valuta man vill så ska man då klicka på det valutaparet som står här uppe. Och nu vill vi ju köpa BNB. Och betala med BUSD då. Då skriver man in BNB och så kommer det upp alla par som de finns på då. De finns på USDT, BUSD, BTC, ETH. Och nu var det ju BUSD som jag ville handla med. Då klickar man här. Då har man den här så ser man hur. Här väljer man massa olika inställningar, vilken tids ram och massa sånt då. Och här ser man handelsvolymen som har varit. Tänker inte gå in i detalj på detta, det får ni själva studera och se vilket som passar er bäst själva. Just nu kör jag på 15 minuter, det tycker jag är ganska okej för det ändamål jag ska ha det till. Och nu ska vi köpa BNB, det minsta man kan köpa för är $10. Och idag kostar en BNB $457 ungefär. Det har gått upp det sista. Här har vi ju då olika som jag pratade om innan att man har på spotmarknaden. Här har vi margin, 3 gånger pengarna. Det är det som är riskfullt. Det här är då 10 gånger pengarna. Då börjar det bli riktigt riskfullt och lukrativt om man nu har tur och träffar rätt då. Här har man det man har tillgängligt att handla för i BUSD det här. Och här kan man då snabbvälja om man vill då 0%. Ska detta vara 25%? Så kommer det ju upp här hur mycket man får då. Då vill jag ju inte handla riktigt för det då. Det här behöver man inte ställa in. Men om man håller över så kommer det upp en förklaring över den då.
Ofta så vill man använda GTC Good Till Cancel då, det är tills en order har gått igenom helt och hållet då. Men det finns två andra möjligheter om man vill göra, men det är så sällan man använder, så jag tänker inte ens förklara vad det är. Och ska man sälja sen så är det ju att klicka på den här så blir röd. Här har man ju då, detta är då en limit order, det är om man vill lägga en, låt oss säga att jag vill köpa när den går ner till 400. Så vill jag köpa en BNB, säger vi. Vi lägger på 456, den lär ju inte gå in där då. Och det är en limit order, då lägger jag den här. Och då är den lagd, då kommer den upp här då. Nu vill jag ju inte köpa det då, och då kan man ta bort den genom att klicka på cancel. Så är den borta. Så tar man bort den order, och så enkelt är det att lägga en limit order. Vill man då köpa ordern till priset som är just nu, då väljer man market. Då tar den bara en rakt av på det priset som gäller just nu. Vill man gamla lite, man tror att som det ser ut att den dippar lite efter varje gång den går upp, kan man ju lägga pris på 453 eller 450 eller vad man nu tror om man vill göra det. Men eftersom att jag bara ska visa hur man köper, så gör jag det en marknadsorder till priset som gäller nu. Och jag ville bara köpa för $10. Och då trycker jag på buy. Så då kom det upp här att market order is filled. Då kan man kolla på sin trade history här. Så det som var idag, detta är det enda jag har gjort idag. Då visade det sig att det är BNB mot BUSD som jag har köpt. Priset var 456,15. Och det blev 0,0219 BNB. Och här har vi avgiften. Så blev det en summa på så nära $10 vi kan komma, mer eller mindre. Och det är ju bara att göra motsatsen om man vill sälja. Men jag kan ju visa hur man säljer när vi ändå håller på. Och då kan jag sälja en HNT. Nu hade jag den för som en favorit här uppe. Då går man bara in och väljer HNT mot BUSD. Då ser man hur ska jag sälja. Då klickar man först på den, sälja. Så ser man vad man har. Jag har 144 stycken. Jag vill inte sälja den till en limit order. Jag kan lägga in en på att jag ska sälja en på till priset 25. Så. Då är den lagd in här. Så kom den här. Och så kan vi ta och sälja en rakt av på en marknadsorder till det priset som gäller just nu. Tjong. Market sell order filled, och den kan vi då se på trade history. Här har vi även då den som inte är såld ännu då. Eller det är det inte alls det, för den såldes i två halva. Den här då blev gjort i två omgångar. Och svårare än så här är det inte att köpa krypto eller sälja krypto på Binance. Så det var allt för denna videon. Gillar du informationen, klicka gärna på gilla-knappen. Och så ha en fortsatt trevlig dag. Hej hej!